våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Som ljusprojektilerna mot vinterhimlen stiger även människornas förhoppningar och önskningar. Men denna natt i ovisshetens dunkel. Vi minns de välsignade försommardagarna då budet om fred förkunnades. Glädjen bröt alla fördämningar i Norge, i Danmark, i varje land som legat fjättrat i ofrihetens och osäkerhetens bojor. På en gång förstod vi att friheten är värd varje offer. Hellre än att leva i slaveri lämnade människorna sina gårdar. De vandrade som karelarna i Finland mot ett nytt liv i frihetens och lagens hägn. Vi hoppades alla att fredens tid var kommen. Men det var ingen fred vi fick. Nej, bara kallt krig. Spänningen mellan öst och väst växte och växte. Så plötsligt flammade den till någonstans som en pyrande skogseld. Ett amerikanskt spaningsplan ute över Östersjön. Ryskt jaktflyg i verksamhet. Ett flygplan försvinner. Ska aldrig människornas feber och oro stillas. Året började kallare och fuktigare än normalt. Men Ellösfjordens vatten var ännu så rent att till och med kräsna ostron trivdes här. De hade planterats ut sedan 30-talet och därmed hade Sverige en egen ostronodling. Någonting att kalasa på nu när tiderna vände till det bättre. De upptagna ostronen läggs i korgar och sänks ner i vattnet. Läckerheten fordrar en noggrann passning. Inte minst har detta varit fallet säsongen 49-50, då vattenståndet tidvis varit mycket lågt och korgarna titt och tätt riskerat att bli torrlagda. Då är den laddningen omöjlig för leverans och konsumtion. Ostronodlingen vid Ellös har satt sin prägel på en hel del här. Det finns också tillfälle att spisa delikatessen på plats. En lada har byggts om till en liten trivsam restaurang där man emellertid också blir påmind om att allt inte är idyll här i trakterna. På skären här utanför har under årens lopp många fartyg strandat och gått under och massor av vrakgods har flutit i land. Väggarna bär flera minnen från sådana katastrofer. Galjonsbilden här prydde engelska seglaren Fata Morgana ända tills hon gick under utanför Ellös 1732. Prov på bohuslänskt modellbåtbyggeri av finaste märke kan man också hitta inne i den före detta ladan. Och sedan ges en lektion i konsten att öppna ett ostron. Det ser onekligen läckert ut, men så är det heller inte vardagsmat. Det var inte heller vardagsmat att en stor amerikansk musikal sattes upp i Stockholm. På SF:s Kinateater i Stockholm körs nu den amerikanska succéoperetten Oklahoma för fullt. Vi har tittat in bakom scenen där vi först träffade John Botvid, just som han förvandlade sig till bäver. För att i den egenskapen kreera rollen som sheriff. Jag vet inte om Stig Olin debuterar som operaartist. Han verkar i så fall ovanligt hemtam inom konstarten i fråga. Som motspelerska har han kvicksilvret Elisaveta. Elisaveta är emellertid innerst inne mest förtjust i Karl Arne Holmsten och undrar på det med den hatten.
Stina-Britta Melander är söt och ungdomlig primadonna. Och här rör det sig verkligen om en debut framför filmkameran. Hon sa så själv. Hans Kurt, gästspelande charmör från Danmark, är den som vinner skön Stina-Brittas hjärta. Och sen återstår bara att rekommendera ett besök på Kina och Oklahoma. Där bjuds tjo och kim och hat och kärlek i lämplig blandning med dans och vilda västernskjutning som pikanta kryddor. Det amerikanska kulturinflytandet stärktes allt mer. Detta är Yogyakarta på Java i den nya republiken Indonesien. Samma dag ingenjör Sukarno ska svära presidenteden i sultanen av Jokyas palats. Här kommer en grupp kadetter till ceremonin. Här en skara skolbarn. Mrs. Sukarno i spetslöja åtföljs av Mrs. Hatta, premiärministerns hustru. Precis klockan 10 anländer presidenten i vit galauniform och åtföljd av bland andra sin premiärminister, Mr. Hatta. Det var det amerikanska engagemanget som tvingat Holland till ett slut på kolonialkriget i Indonesien. Man fruktade en radikalisering som i Indokina. Mr. Kusuma Atmaja, president i högsta domstolen, förestavar eden för ingenjör Sukarno. Men även Sukarnos försiktiga politik skulle bli ett hot när regionen drogs in i flera krig. I Sverige visste vi inte mycket om bortre Asien. Det var mest exotiskt. Forskningsresanden Sten Bergman har kommit tillbaka till Sverige och sin villa i Rönninge med bland annat 13 paradisfåglar av 3 olika arter i bagaget. De har 2,5 månaders resa bakom sig från Nya Guinea via Java, Singapore och Suezkanalen till vintriga Sverige. Detta är den så kallade guldbröstade paradisfågeln och det är hannen som bär de 6 dekorativa spröten på huvudet. Honan är enklare skrudad. Trots den väldiga miljöskillnaden mellan den tropiska urskogen och Sverige hoppas herr Bergman att fåglarna ska akklimatisera sig och i sinom tid dansa och spela här liksom de gjort på Nya Guinea. En helikopter från Ostermans lyfter från Lindarängen. Den går postverkets ärenden ut i skärgården vars öar vintertid är isolerade och alltid har det besvärligt med både det ena och det andra så här års. Nu ska en del av öarna få och kunna sända post 2 gånger i veckan med flygets hjälp. Alltid något och mycket välkommet. Vi följer med brevbäraren till Ingmarsö i norra skärgården. På Ingmarsö gås man ur huset för att möta luftpostiljonen. Skomakare Viktor Karlsson med frugan Emma hälsar på hos postfrun Andersson och hennes dotter Rigmor. De är alla välkända bland Ingmarsö sommargäster. Så är också fiskaren Long John här. Och där singlar helikoptern ner bland sjöbodarna för att landa på isen. Postfröken Rigmor är på väg med avgående försändelse. Säkert känns det skönt för den fasta befolkningen här ute att finna sin existens erkänd även under icke-sommar- och semestertid. Det är annars lite si och så med den saken i åtskilliga kommunikationshänseenden på vintrarna. Många minuter varar inte besöket, men det har fyllt sin uppgift. Kontakt med fastlandet och omvärlden. Den här brevbäraren behöver aldrig riskera att vara ovälkommen i vinter, för skattsedlarna är väl redan utdelade. Från Åhlén Åkerlunds höghus kunde man se ända bort till biografen Palladium, där en mycket populär film visades 1950. Tredje mannen har på SF:s Palladium i Stockholm blivit en publiksuccé utan motstycke sedan Borta med vinden. Häromdagen räknades den 200,000 besökaren in. Det blev en dam vid namn Birgit Dörrfeldt och hennes ankomst passerade inte obeaktad. Filmchef Åke Eriksson uppvaktade helt chevalereskt med blommor och choklad och fröken Dörrfeldts uttryck av glad överraskning inför filmkameran tillfredsställde även de strängaste dramatiska fordringar. Och så väntar vi på den 300,000 åskådaren av tredje mannen och åhöraren av den sammes melodi. Det var Nils Järring som talade och nu får vi se honom också.
SF-journalen hyllar idag en jubilar bland sina egna. Gustav Boger, som i 35 år arbetat som journalfotograf och är still going strong. Ja, apropå det, Gustav, hur är det med den där tagningen i eftermiddag? Blir det regn ut idag, tror du? Ja, om det blir regn så blir det väl ute? Ja, sådan är han, Gustav Boger, och har alltid varit. SF-journalen ska visserligen inte vara något organ för inbördes beundran, men i detta fall är det berättigat att göra en återblick bland Boges reportagebilder under årens lopp. Det här är visserligen inte jubilaren själv under yngre år, men det är befogat att kalla gossen hans avbild. Den postbetonade idyllen togs 1922 och gjorde stor lycka. Filmen om lappflickan Inkalenta gjordes 1923. Inspelningsplats var nordligaste Lappland. Exotism var ett viktigt inslag i SF-journalen under många år. Resa med Kungsholmen till Västindien 1929. New York passeras. Fidjenegrar framför Boges objektiv. Finska vinterkriget 1940. Gustav Boge var på plats och filmade bland annat bombningen av Rovaniemi. Idrottsreportage, vinterolympiaden i St. Moritz 1948. För Sveriges älgestam är Gustav Boge en känd figur. Här står han på pass 1949 tillsammans med prins Wilhelm. Journalfilmning och alltjämt aktiv. Jag gratulerar en skicklig yrkesman och god kamrat. Det bättre. Vinteridrotterna har högsäsong, även om vädergudarna inte alltid och överallt tycks ha satt sig in i detta almanacksbetingade faktum. När världsmästerskapstävlingarna på skridsko i Eskilstuna skulle ta sin början var issituationen på Tunavallen föga lovande. Brandkåren pumpade allt vad slangtygen höll och 100 000 liter vatten försvann från isen. Det fanns nämligen sådan under innanhavet. Och efter mycket om och men kunde kampen om VM-tecknen börja. Manschefen Filip Persson och tävlingsledare Hjalmar Olsson gratulerar varandra här till. De 9 deltagande nationernas fanbärare tågar in, sändande kraftiga svallvågor in mot publikens galoscher och pampuscher. Här startar Parkinen Finland och Åket USA. Distansen är 500 meter och Åket avgör tävlingen till sin fördel på tiden 47,3 sekunder. Åket flankeras av landsmännen De Lamb och Ken Henry, helt amerikanskt på 500 meter. Detta är sprinterchampion John Walker himself. Publikinvasion nästa tävlingsdag, en söndag. Starkt norskt inslag bland de 20 000. Idag ska favoriten Hjallis Andersen greja världsmästerskapstiteln. Skridskoentusiasten prins Bertil är på plats, omgiven av internationella skridskoförbundets president Clark och statsfullmäktiges ordförande Bernard Hellström. USA-sprinten De Lamb åker i par mot storfavoriten Hjalmar Andersen, Norge. Här växlar de 2 bana, smidigt och elegant. Hjallis Andersen i mål på 2 minuter 38,7 sekunder. De Lamb är långt efter. Prins Bertil och skiljedomaren Sven Loftman prisbelönar segraren på 1500 meter John Walkett, USA, 2:an Odd Lundberg i Norge och 3:orna Henry, USA och Martinsen, Norge. Först fram på kvällskvisten kunde man enas om att starta åkningen över 10 000 meter. Det är Hjalmar Andersen som skrinnar med och mot Göte Hedlund. Minuter 40,8 sekunder för Hjalmar Andersen. Nytt banrekord, seger på 10 000 meter och världsmästerskapet till Norge i slutprotokollet efter de 4 distanserna. Så här ser han ut, världens bästa skridskolöpare 1950.
Än en gång har Norge visat att skåpet ska stå på andra sidan kölen när det gäller skateboard. Ingen svensk menar väl att den idoga köpingen Vilhelmina ligger centralt till. Vilhelmina är i alla fall mittpunkten för samernas rike och blev för den skull arrangör av samemästerskapen på skidor i år. Och timmarna före SM:s början, ja samemästerskapens alltså, är folklivet brusande på Köpingens huvudgata och det är förstås samerna själva som utgör det mest pittoreska inslaget. Det är inte svårt att gissa vad det här ståtliga unga paret har i tankarna. Ja, det här är menat att vara en samernas egen folkfest. Det börjar med 3 milen på skidor och alla övriga formaliteter iakttas när löparna sänds iväg. Det vill säga, det hejas inte vidare entusiastiskt av den sakförståndiga publiken, men så är det nu många som tagit den allra finaste spetsen på och har svårt att riktigt gå loss så här i starten. Lyssna nu till musikvalet. När Sigvard Laula och Halvar Larsson går i mål på 3 milen så sker det under själva polismaktens överinseende. Paulus Bär vinner seger och pappa Anders särskilda gunst. Skiddrottningen Sunna Kuljuk har sin speciella vän i viken, också hon. Ett lika osvikligt som attraktivt vårtecken är Leia-magasinets uppvisning i Hotel Royals vinterträdgård. I år som alltid hade Stockholms damer troget mött upp till evenemanget. Här visas Casablanca, en vit ylledräkt med sotagebroderier. Leia-chefen Madame Brandt ser faktiskt lite nervös ut, men det behöver hon inte vara. Fullträffarna i publikens hjärtan kommer tätt. Här är en, sommarklänningen Marstrand, i signerad fransk bomull och olika färgställningar. Paris vår, beige ylleklänning med brun bandgarnering. Vaxholm, den blå yllekappan med guldknappar, döljer en klänning i vit rips. Alla bonör, aftonklänning i beige spets och rosa tyll. Så kan alltså sommaren komma. Nu vet våra damer hur de ska kläda sig för den varma årstidens fest och vardag. Modet var lite ledigare, med mjukare och tunnare material än förra året. Även om man inte tillät sig slå klackarna i taket på Berns vid Stockholms skohandlarförenings 50-årsjubileum, så var det festligt värre i alla fall. Jubileet firades nämligen med den största uppvisning av skor som hittills ägt rum i Skandinavien. Barn- och damskor för promenad och innebruk för vardag och fest visades upp till ett antal av 120 olika modeller. Herrarna fick däremot inte vara med annat än som tacksamma åskådare. Mest var det svenska skor, men här vandras på engelsk vara, en kilklackad tonårsmodell. Olika modehus hade ställt kläder till förfogande vid skoparaden, så damerna fick utstyrseltips från topp till tå. Engelsk kilklackad sommarmodell och svensk barnsko. Damskon är brun kalv och vit nubbuck. Svensktillverkad remsko i imiterad krokodil, en så kallad fritidssko. Denna dam rör sig på en svensk sko i exklusiv plösmodell. Pumps i imiterad krokodil med plattformsula, engelsk vara. Engelsk sandalett i vit nubbuck och svensk barnsko i sportmocka. Svenska pumps i brunvit kalv. Engelsk snörsko i vinröd mocka. Svensk golfmodell med rågummisula. Svenskt, slejfmodell med korsremmar och kilklack.
Kilklackad sandalett i brun kalv och vit nubbock. Svensk vara. Greensleeves Bouncer i vinröd mocka av engelsk tillverkning. Kilklackad vit sandalett med plattformsula. Svensk tillverkning. Ännu en svensk kilklackad sandalett med smala ovanledersremmar. Floss Bouncer, en engelsk sko i grå mocka och beige kalv. Rätt sko för varje tillfälle var paradens motto, och nog gavs goda tips av Stockholms skohandlarförening. En synnerligen pigg och idérik 50-åring, kan man säga. Vårkommersen hade nu kommit igång på Hötorget, som var soligare än vanligt. Där man nu också kunde köpa tulpaner ifrån Holland. Så här såg det ut i Stockholmsbiografen Palladiums foyer häromdagen, när SF och tidskriften C arrangerade en tävling för amatörfotografer. Inte mindre än 200 plåtare ställde upp till kamp, utrustade med kameror av alla storlekar och typer. Vi tittar på fotograferna först och sparar det bästa, fotoföremålen, till sist. Amatörfotograferna sparades till stordåd av dekorativa och fagra modeller. Här är det Miss Kina Marianne Schüler och Pippi Långstrump Viveka Serlachius som poserar. Fotografering blev en verklig folkrörelse de här åren. Alla skulle ha en kamera. Plåt- och filmförsäljare bör ha gjort goda affärer dagarna före tävlingen, så som det knäpptes. Modellbyte, Märta Thorén på hemlandsbesök från USA i skottlinjen. Ja, blev det inte vackra resultat av den här tävlingen, så berodde det sannerligen inte på fotomodellerna. Och så fick vi annat besök från USA. Ett plan kommer lastat. Scenen är Bromma flygplats och lasten består bland annat av Benny Goodman and his orchestra. Det stundar högtid för varje spisare av bebop och swing. Benny Goodman himself, king of swing, följd av sitt hov. Främst bland det välkomnande var Kina-direktören Eckert Lundin. Det är nämligen konsertbyrån SF och Expressen som står som arrangörer för den Goodmanska Sverige-turnén. Svenska swingkvartetten Wickman, Svensson, Norén och Åkerberg svarade för det rytmiskt musikaliska välkomnandet, och Goodman och company lyssnade med välbehag därtill. Vokalisten lystrade till namnet Nancy Reed och var mycket söt, och Goodman själv var en trevlig prick och utomordentlig klarinettist som gjorde succé och är välkommen tillbaka. Brandkåren hade ett fasligt besvär med en vindställsvåda i Stockholm för en tid sedan. Vinden var belamrad med papper och ved och kol, och den giftiga rökutvecklingen blev enorm. Våningarna ner genom hela huset blev vattenskadade, 20 personer hemlösa och 3 brandmän rökförgiftade. Branden orsakades av 2 8-åriga pojkar som lekt med eld på vinden. Det var en del som kan ge anledning till eftertanke det där. Vi visar de här bilderna som en varning. För de vuxna att proppa vindskontoren fulla med eldfängt material, och för alla grabbar att leka med eld. Så här illa och ändå värre kan det gå. Brandchefen Arves folk arbetar i ständig livsfara för att begränsa följderna av den påfaldiga obetänksamheten. Rökdykarna hade det värst. Här tar Rudolf Svenssons son Åke igen sig. Här pustar brottarna Åkerlind och Evert Karlsson ut. Det behövs starka gossar för detta. Gamle brottarkämpen starke Rudolf Svensson är rökdykare förman. Låt elden vara i fred, grabbar. Och kära hyresgäster, ta en titt på vad ni har i era vindskontor. Ta lärdom av det här katastroftillbudet. Detta är Rödtornet i Vadstena. Till denna gamla fina stad förlägger vi nämligen förevigandet av årets första majfirande. Staden fyller inte mindre än 550 i år. Den här presenterade trevliga traditionen fyller 70.
I så många år har man nämligen i arla morgonstunden marscherat staden runt efter musik på maj månads första dag. Förr företogs denna marsch klockan 6 på morgonen. En för sjusovarna humanare livsföring har på senare år flyttat fram starten en timme. På Rådhustorget gör man ett första uppehåll för att i ord och toner hälsa våren välkommen. Från rådhuset fortsätter marschen till länslasarettet. För dess patienter och personal är den här seden ett välkommet avbrott i morgonrutinen. Det är inte svårt att märka. Detta var alltså Vadstenas speciella första maj-tradition. Längre fram på dagen smattrar åter musiken mellan husväggarna. Det är tid för första maj-demonstrationen. Här drar tåget genom den nya Vadstena som växt och alltjämt växer upp öster om den äldre bebyggelsen. Den jubilerande Vätterstaden är nämligen stad i stark och målmedveten utveckling. Tåget går fram genom Storgatan. För andra gången denna dag är Rådhustorget målet. Första majtalare är här Ture Nerman, i alla avseenden en markant profil i det politiska porträttgalleriet. Så återgår Vadstena till vardagen. Nere vid slottet pysslar seglarna med sina båtar, liksom hela staden pyntar och fejar till sommarens jubileumsfester. När vi gör en avskedspromenad lyser vårsolen över sniporna vid strandpromenaden och klosterkyrkans gråa mäktighet. Blommor och knoppar prunkar och sväller i täppor och parker. Väl mött igen att fira minnet av de 550 svunna år. Också i Stockholm blev det vår, även om det fanns bakslag. Vid Norra Latin på Barnhusgatan ligger det gamla Folkets hus. Nu ska det rivas, till förmån för en modern funkislåda. De blåsiga småländska vitmossarnas växtlighet är förkrympt och eländig. Och man tänker att den som slår sig ner här, han blir likadan själv. Men hej vad man bedrar sig. För just på en sån där vitmosse har Anderstorp vuxit upp. Och det växer så det knakar i fogarna. Och stadsplanen är jämnt 10 år efter. Men undra på det, när varannan människa är fabrikör. Och varannat hus en fabrik. Till och med brevbäraren hinner knappt få ut posten och lämna in den tomma väskan. För när rusar hem och tillverkar fjädrar till resetäktfabriken. Det gick bättre i ekonomin och en ny optimism spred sig. Men så var det ju valår också. Resetäktfabriken har sin egen historia. Karl Ottosson hette en modellsnickare som under en arbetslöshetsperiod började dra remmar i det här brygghuset för att ha något att försörja sin familj på. Han gjorde seldomsartiklar och enklare livremmar av avfallsleder. Han hade gott handlag och blev en duktig yrkesman. Men 1930 dog han. Äldste sonen, som då var en 17-års pojke, fick ta vid. Det var inte lätt. Pojken och hans yngre syskon fick slita hårt för att klara det hela. Men så skaffade han sig maskiner och det blev fart på rörelsen. Idag är brygghuset en fabrik som ger arbete åt 55 arbetare
och pappa Ottossons toppomsättning på 35 000 har vuxit till 2 miljoner 500 000. Svångremmarna har blivit en liten detalj i tillverkningsprogrammet. Nu är väskor, reseffekter och portföljer de stora artiklarna. Det är inte många 17-åringar som gör om den här bravaden. Men varifrån fick ni de pengar som utbyggnaden måste ha kostat? Ja, det var ganska enkelt. Vi arbetade och sparade och förtjänsten användes till firmans utveckling. Ja, det låter ju enkelt. Men om ni nu startade idag, skulle uppgiften verkligen vara lika lätt? Det skulle det nog inte. Med nuvarande skatter kan man inte växa bara genom att arbeta och spara. Företagsamheten har inte samma chanser idag, tyvärr. Men det unga Anderstorp är optimistiskt. För de hinner inte hem från skolan förrän läxböckerna hamnar i ett hörn och de själva lägger grunden till sin fabrikantbana genom att spika råttfällor åt råttfällsfabriken. Något idylliserad bild av småföretagsamheten, men så var det ju valpropaganda också. En smålänning ger sig inte på ett slag på tummen, vem den kommer ifrån. En infektion i tummen kunde nu botas med penicillin. När penicillin började sitt segertåg var kärnbolaget redan en mot läkemedel inriktad organisation som snabbt kunde ta itu med den epokgörande nyheten. Kärnbolaget hade startats av bryggerierna för att ta vara på biprodukter från öltillverkningen. Kunnandet kom väl till pass när penicillintillverkning började i Sverige. Idag kan man täcka vårt lands behov och möjligheterna till export är inte avlägsna. Penicillinet är bara en början. Streptomycin, kloromycetin och aureomycin är andra antibiotika med likartade effekter. Mycket är outforskat. Men nu är vi rustade, och inte bara det. I en del fall kanske vi till och med ligger före utlandet. I Korea var det oroligt. Det här är den 38:e breddgraden som delar Koreahalvön i en kommunistisk norddel och en kapitalistisk syddel. Det är morgon den 25 juni. Nordsidan anfaller på bred front. Klockan 14 möts FNs säkerhetsråd. En amerikansk resolution uppmanar Nordkorea att dra tillbaka trupperna. Sovjet bojkottar rådet och resolutionen går igenom. Flyktingskaror på väg söderut. Kommunisterna möter knappt något motstånd. Den 27 juni beordrar USAs president den amerikanska krigsmakten att ingripa. Sovjet bojkottar fortfarande FN och kan inte med sitt veto stoppa en västmaktsinvasion i FNs namn. Brohuvud upprättas i Pusan längst i söder och sakta, sakta tränger väst tillbaka nordkoreanerna. Nu har det kalla kriget flammat upp i ett riktigt krig. Nya trupper anländer. Under sommaren och förhösten lyckades väst tränga tillbaka Nordkorea till den gamla gränsen vid den 38:e breddgraden. Allt fler länder deltog i den första väpnade kampen mot världskommunismen. I Korea måste invasionen stoppas med vapenmakt. Den gemensamma kampen mot angripare är ju också en kamp för freden. FN-trupperna fortsatte nu mot den kinesiska gränsen. Större delen av Nordkorea kontrollerades av väst. Under senhösten gick Kina in i striderna. Koreakriget hotade att utvecklas till ett världskrig. Det här är Bromma flygplats den 26 augusti 1950. Här samlas personalen för den svenska fältlasarett som nu ska flygas via USA till Korea.
Det var det första uppdraget för svensk militär personal att tjänstgöra under FN-flagg. Och nu ökade spänningen också i Europa. Flygvapenchefen general Nordenskiöld konverserar herr Notin och paret omges av bland andra generalerna av Ur och Söderberg. Här har herr Hjalmarsson ryckt in. Saken är den att försvarskommittén nyligen bekantat sig närmare med flyget och mötesplatsen blev Karlsborg vid Vättern. Först ägnade man sig åt demonstration av de olika flygplanstyperna. Här är en J-28 Vampire. Mosquito, nattjaktplan. Spitfire. J-21 med skjutande propeller. B-18B, medeltungt bomb- och attackplan. Här är planets 57 mm automatkanon. Och här är raketbeväpningen. Försvarskommittén med sina värdar vänder så intresset mot ett spaningsplan, S-18. Där är det speciellt radarutrustningen som studeras. J-29, flygande tunnan i sin första offentliga uppvisning. J-21 i skjutning med 13 mm automatkanoner. Dagens övningar ska försöka åskådliggöra flygets slagkraft mot en invasionsflotta. Ja, nog gjorde flygvapnet vad det kunde för att övertyga försvarskommittén om sin slagkraft. För första gången sköt flyget med skarpa raketer och inom loppet av 2 minuter fälldes 544 bomber. Det var en uppvisning som heter duga. Runt om i landet fick civila stifta bekantskap med moderna vapen. Och krigsmakten visade upp sig. Framtidens skyddsrum kan sättas som rubrik över den utställning som anordnats i Mariaberget i Stockholm. Avsikten med utställningen är att peka på några av de möjligheter som finns att i framtiden utnyttja ett skyddsrum. Under 15 meter fullträffsäkert berg ser vi här ett trivsamt fritids- och läsrum. I krigstid chefsrum för militär och civil ledning. I fred en trevlig hotelldublett. I krig rum med 6 bäddar och 2 sittande. I fredstid ett bra hotellrum på 9 kvadratmeter. Här är en fullträffsäker operationssal med all erforderlig utrustning. Här visas hur ett utrymme under fredstid kan utnyttjas till en diversehandel för självbetjäning. Detta är en slöjdsal för både manligt och kvinnligt arbete. Biograf även används som lokal för konst och textilutställning. Här är det motto utställningen avsåg att illustrera. Den tycks ha lyckats med uppgiften. Och här marscheras det på Stockholms gator. Barnens dag. Detta årligen återkommande jippo till förmån för fattiga stadsbarn. Barnens dag har brutit ut som sagt. Gack på dess förlustelser. Sällan får man så mycket valuta för pengarna och sällan gör pengarna så mycket nytta. Det började gå bättre för Västeuropas krisekonomier. Hjulen snurrade igen och industrin byggdes upp. Men även den blev en bricka i det kalla krigets spel. Optiktillverkaren Zeiss fanns med amerikansk hjälp nu även i väst efter en kommandoräd i krigets slutskede.
I Holland lyste ljuset allt starkare. SF-journalen har fått en liten hälsning från en modern karavan som genomkorsar Europa. Det är den rullande utställningen Europa kommer igen som visar vad Marshallhjälpen uträttat och uträttar för vår världsdel. Här är den på väg norrut genom brittiska zonen av Tyskland och via Danmark ska färden gå till Stockholm. Marshallhjälpen var en omfattande ekonomisk hjälp från USA till vänskapligt inställda stater i Västeuropa. Även 1950 gick ett betydande ekonomiskt stöd till Sverige. Utan den amerikanska hjälpen hade Västeuropa inte klarat återhämtningen så snabbt. Följden hade blivit social oro och en oviss politisk framtid. USA såg stödet som en investering. Västerbron passeras. Och stödet var förknippat med villkor. Och här är man framme vid Sankt Eriksmässan där utställningen finns till beskådande. Pressvisningen blev en livlig tillställning med alla utställningens 13 fagra värdinnor i full underhållningsverksamhet. Ballonger med vidhängande hälsning från utställningen steg mot skyn och spred sig vida med vinden. Och efter Sankt Eriksmässan far karavanen vidare på sitt uppdrag. Den stora valdagen är ett minneblott. SF-journalen visar här några glimtar från densamma, sedd ur stockholmsk synvinkel. Det vackra vädret gjorde att valdeltagandet blev rekordmässigt. Ung och gammal tog vägen till valurnorna. Landstings- och kommunalvalen ägde rum den 17 september. Valrörelsen präglades av en debatt om försvaret och utrikespolitiken. Här är ett känt ansikte i vimlet. Ture Nerman på väg att rösta i Kungsholmens läroverk. Statsministern med maka påträffades vid Bromma läroverk. Statsministern fick som synes åtskilliga sedlar att välja mellan. Socialdemokraterna gick starkt framåt i valet. Professor Olin hade också sin maka med sig när han gick till val. Scenen är Kungsholmens läroverk. Och det var valets andra segerherre. Folkpartiet fördubblades. Kommunisterna halverades. Troheten till Sovjetunionen hade sitt pris. Nästa partiledare, herrskapet Hjalmarsson, ska avge sina röster i Lidingö läroverk. Men också den svenska högern gick tillbaka. Svenska folket ville ha neutralitet och hålla sig utanför ett tredje världskrig. Så här såg stora landsvägen mot Göteborg ut efter skredet. Bara några minuter före raset hade ett tåg med 800 passagerare lämnat anhalten. Man kan här förstå hur det hade gått om tåget stått inne. Göta älv blev helt avstängd genom raset, vilket i sin tur medför något av en katastrof för sjöfarten på Vänern och alla de industrier som är betjänade och beroende därav. Med berömvärd beslutsamhet och snabbhet sattes alla hjälpaktioner in. Man lät inte på något håll paralysera sig av olyckan. Hjälp- och röjningsarbetena organiserades föredömligt och alla krafter sattes till för att bringa möjligaste ordning och reda i kaos. En provisorisk förbindelse mellan de båda avbrutna vägstumparna påbörjades redan dagen efter raset.
Det allvarliga arbetet går vidare. Nyfikna och sensationsmakare gör sig ej besvär. Förmiddagen den 29 oktober nåddes vi av beskedet att kung Gustav den V avlidit på Drottningholms slott. Han blev 92 år. Denna bildkrönika slutar med att kung Gustav talar. Vi finner honom på Drottningholms slott. I Ehrenstrandska salongen väntar vår gamle kung, som innehaft sitt höga och ansvarsfulla ämbete i längre tid än någon annan monark i vår historia. Han vill sammanfatta sina erfarenheter under de 40 regeringsåren i några ord riktade till varje svensk. Mina tankar går tillbaka till den dag för 40 år sedan då jag blev Sveriges konung. Djupt kände jag sorgen efter min fader och ansvaret inför den uppgift som lades i mina händer. Då jag nu ser tillbaka på alla de gångna åren och jämför det Sverige som jag tog i arv med Sverige av idag, så känner jag stor glädje över det framsteg som vunnits och varm tacksamhet emot alla som medverkat till denna utveckling. Meningen om de rätta vägarna har skiftat och skiftat alltjämt. Men målet är i grunden ett och detsamma för alla goda svenskar, Sveriges väl. Min önskan och förhoppning är att skilda meningsriktningar skulle lära av varandra och sträva efter att mötas i inbördes förståelse. En särskild maning skulle jag vilja rikta till de unga som en gång skulle bära ansvaret för fosterlandets öden. Jag vill bedja dem dela min fasta tro på Sveriges framtid. Måtte det aldrig för egen vinning glömma sina plikter som medborgare. Plikten framför allt blev valspråket för vår nye kung Gustav den VI Adolf. I svart kappa i fransk velvet och svart ylleklänning med broderier får 10-årsjubilerande stjärnmannekängen Kim Söderlund inleda bildsvepet från Leia-magasinets traditionella höstuppvisning. Scenen är likaledes traditionellt Hotel Royals vinterträdgård. Publiken som alltid fulltalig och fylld av förväntningar som inte brukar svikas. Borta med vinden är en grönrutig kappa i fransk tylle garnerad med bäver. American Girl, aftonklänning i svart tyll med handbroderier. Rosemary, aftonklänning i vit och rosa tyll, helt överbroderad med silverpaljetter. Där besegrades definitivt både dam- och herrpublik. Till slut följde den stora paraden. Damerna har åter fått säsongtips att diskutera. En diskussion i vilken väl även män och festmän blir inblandade vad det lider. Extra känsla i slutakkompanjemanget inlades Juni Valdemir när Sjön Kim fick hyllningsblomster och extra tack för de 10 år hon gått mannekäng. SF-journalen ber också att få tacka för förnämlig medverkan under de åren. Det är dags för Lucia-val igen. Ni ser aspiranterna till titeln Stockholms Lucia 1950 forcera stora trappan i van der Nootska palatset. In i det sista görs med skälvande händer det tilltalande yttret ännu mera tilltalande. Och så vidtar väntan spännande minuter. Frågemagistern Gösta Knutsson, glädjespriderskan Sickan Karlsson och nationalmuseichefen Otto Sköld bildar den jury som ska utvälja de 10 Lucia-kandidaterna. De har att välja på som synes. Juryn har ingen lätt uppgift, det märker man, men sammansättningen borgar för en allsidig bedömning.
Och så, här har vi de 10 av vilka en ska bli årets Lucia. Vi presenterar dem i vardagsmiljö. Nummer 1 är kontorist i huvudstadens tjänst. Nummer 2 är nu privatsekreterare, men ska inom kort börja i Tillskärarakademin. Nummer 3 är privatsekreterare i en agenturfirma. Nummer 4 studerar vid ett handelsinstitut. Nummer 5 är kartriterska i ett statligt verk. Nummer 6 anställd i en fotoateljé. Nummer 7 kan under tjänstetid anträffas i en bank. Nummer 8 är telefonist i ett filmbolag. Nummer 9, privatsekreterare i en annonsbyrå. Nummer 10, går i husmoderskola och lär till barnsköterska. Och så skulle biopubliken rösta. Det var osedvanligt svårt i år. Nobelstiftelsens högtidsdag den 10 december 1950 formade sig till en festdag framför alla andra. Det var 50-årsjubileum. Decemberdiset kunde inte förta intrycket av att huvudstaden upplevde en av sina stora dagar. Nobelstiftelsen hade inbjudit amerikanska RCA att televisera prisutdelningen. Statsministern tittade intresserat på den stora televisionskameran. Sändningen gick till biografen Royal. Nobelpristagarna träder in, åtföljda av sina introduktörer. Dold mellan två stora blomsteruppsättningar, mitt på scenen, står den verkliga hedersgästen, en TV-apparat. Men än skulle det dröja länge innan vi kunde se medaljens baksida. Årets julmarknad på Skansen betecknade något av ett rekord vad publik och omsättning beträffar. Så här såg det ut när SF-kameran tittade sig omkring bland ståndspersoner och menighet. Än så länge var tiderna goda, men när Koreakriget frestade på ekonomin, råvarubrist och upprustning var kännbart för statsfinanserna. Julbock har jag alltså köpt, men vad var det jag mer skulle köpa? Hur ska det bli 1951? Julen dansas in av ung och gammal.